Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Åh nej, jag står på taket istället. Det låter lite säkrare. Hej så gott folk, Duno här och välkommen tillbaka till en ny Roblox-video. Idag ska vi köra Car Crushers 2, för många av er har kommenterat och bett mig spela det här spelet. Så jag tänkte, det lät kul, jag kollar vad man ska göra i det här spelet och det låter helt otroligt. Man ska krossa bilar, så man ska få pengar av så man kan köpa fler bilar och krossa dem. Sen finns det också lite andra saker man kan göra, så vi kan väl prova på lite annat liksom. Men det ska vi börja på, man ska gå upp hit till dealership, så där. Och så får man då välja en bil, och som ni ser här, det finns flera olika bilar och de har olika priser. Man kan scrolla längs med det här så ser ni att det finns massa saker. Vi har dock ingen bra bil, vi har bara de här fyra vanliga. Eller jag tror bara tre, för jag har inte den här tror jag, för det är premier eller något sånt. Men de här tre, jag tänker vi kan börja med den där bussen här. Kolla in den här. Wow, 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 kolla. Jajamän, jag tror vi tar den här. Man kan också customize, varför inte? Vi kan måla om den till exempel och ha en röd. Fast jag tror grön blir lite bättre, så där. Jajamän, så tar en sån, den är värd 350, så om vi krossar den helt så ska vi antagligen få så mycket som jag förstått det. Okej, så det här är då spelet där man är, och man ska alltså köra in i olika maskiner för att krossa sin bil, det ska se. The Freezer, vi kan väl börja med det, det är det första jag såg, så varför inte vi kör in här? Som är bara så här, man kör in, hoppar ut ur bilen och så ska man springa in här i kontrollrummet. Man kan också stanna där inne om man vill, men det låter ju lite farligt va? Ni kan se, där är min bil, så vi går fram hit till kontrollerna. Jag tror man sätter på den om man klickar där. Är det möjligt att man gör det? Vänta. Ja, vänta, jag ska klicka på den här först. Så där, när den är påsatt. Och här kan man då se controller. Så man kan sätta på stänga av freezen. Och här kan man ändra snabbt conveyorn här. Så vi sätter på full fart. Och så sätter vi på den. Så där åker min bil fram som ni ser. Och sen sätter vi på frysaren så den ska frysa ner vår bil. Wow! Kolla in det där! Den var frysenerad. Och så... den spricker av all is. Wow! Oh my gosh, kolla in det där hörni. Okej, okay. Hela bilen bara krossar. Kan man öppna den här igen? Är det möjligt? Kan man... oj, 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 kolla! Jag tror att jag stannade, eller jag gick ut ur bilen, för annars hade jag frusit sönder där inne. Man kan få skriva V för att kolla på. Kolla in det här. Det här är alltså min bil. Jag tror vi ska vända på konvejern. Vi ska se, för den verkar sitta fast just nu. Så vi gör så här. Vi backar med bilen. Kom igen. Kan man... är det möjligt? Oh, wow! Wow, oh, vad är det som händer? Oh, nej, vi hörde, kolla! Okej, okay, det gick sönder lite mer. Vi har tjänat 257 kronor. Och som ni ser står det högst upp. Next vehicle 500. Så vi behöver dubbelt så mycket för att köpa nästa bil. Okej, okay, vad ska vi göra denna gång? Lasrar! Oh. Ska vi prova på den? Jag bara kör igenom dem som vi hittar helt enkelt. Vi går in här. Ska vi prova att sitta i bilen den här gången också? Varför inte? Vi gör så här. Man klickar på den där knappen. Så börjar den automatiskt. Oh! Wow! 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 Hörru, kolla! Det är lasrar inuti här. Vi ska se så vi inte blir själva träffade. Wow! Oh. Wow! Jag kan inte ens se. Åh, oh, nej! Okej, okay, kolla. Hela min bil bara säpas sönder. Och nu, wow! Vi kollar unlock. Vi har fått nästa bil. Okej, okay, vänta. Wow! Kolla, lasern bara skär sönder hela min bil, eller minibuss eller så. Jag överlevde, men jag förlorar ben och armar och det faller ner i elden. Okej, okay. Vi ska se, vi går ut härifrån försiktigt. Åh, nej, tur sänktes. Okej, okay, vi fastnar i den, men vi kan gå in här i dealership. Och så har vi nu skaffat en ny bil tydligen. Kolla in där. Yes, vi har fått en vit van här. Jag tycker vi byter färg på den, vi kan göra en röd, varför inte? Det där ser mycket snyggare ut, vi kör på den, så där. Och den här är väl lika mycket stor, jag vet inte varför riktigt, men det kanske är enklare att ta sönder, vad vet jag. Och vi får nästa bil om 1500, det låter bra. Jag ska se, vad finns det här? Det är sawmill. Oh, nej, kolla in där, det är en massa sågar. Oj, oj, oj. Okej, vi kör bara in här. Vi ska se, sätter på den. Ska vi se. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Och nej, jag står på taket istället, det låter lite säkrare. Det var sågar isär hela bilen. Det här spelet är helt otroligt. Det finns massa olika sätt att såga sönder sina bilar på. Okej, vi ska hoppa här åt sidan så vi inte blir träffade av sågen. Men ni ser, hela min bil har blivit helt sabbad. Så får vi massa pengar av det här. Ni kan se 852 pengar. Och vi behöver 1500 för att få nästa bil. Det här är helt otroligt. Ska vi själva hoppa in i sågen? Vad händer då? Vänta, kolla. Vi har inget händer. Okej. Okej, den såg isär och sin små bitar också. Hörni, jag verkar tappa mitt hår. Okej, hörni, jag provar på en till en sån här gratis bil. Jag tänkte att vi ska köra in den här speed crash test, för den ska vi till åka ner för en backe. Just distance, lång. Vi sätter på lång så att man åker längre. Och så ska vi se
Och vi åker ner här, wow. Okej, vi ska alltså krocka in i en vägg. Vi ska se vart hamnar vi, wow. Okej, okej, det verkar vara flera pioner här. Det är en jättelång väg här. Vi har fortfarande rätt hög fart. Vi kan se 150 miles per hour. Okej, var är väggen? Nu blir jag snacka ner nu, det här är inte bra. Kom igen, vi måste träffa väggen. Vi kanske skulle ta ett lite lägre värde. Men sådär. Wow, hela framsidan gick sönder. Vi fick inte så mycket pengar av det dock, så vi kör igen. Okej, hörni, jag sätter på lite medium distance istället, så blir det lite kortare. Och nu ska vi prova med den här vanen som då är lite större och antagligen är tyngre. Vi ska se. All right. Jajamän, det är mycket kortare färd. Och nu är vi uppe i 160 miles per hour. Så här, boom! Hela framsidan bara brakar isär. Som tur är tar vi inte vi någon skada alls. Nu har vi 1341 och vi behöver 1500. Vi måste köra en gång till. Crashly bag! Okej, wow. Okej, vi har fått nästa bil som är någon gul liten bil där som ni kan se. Nu har vi 1500 och vi behöver 2700 för nästa bil. Så det är lite det här det går ut på. Vi ska se. Vi går och kollar in vårt nya åk. Wow. Kolla in det här, vad fin, okej. Okay. Jag tycker vi byter färg dock, jag tycker inte om den gula färgen så jättemycket. Jag tror vi tar en rosa bil, varför inte, så där. Och så ska vi prova på en annan crusher, för det finns jättemånga olika att prova på. The Pillar Crusher, oh, vänta lite nu. Vad kan det vara, The Pillar Crusher? Det är alltså en massa pelare antar jag. Det är en massa pistoner som då krossar vår bil, skulle jag gissa. Vi sätter på den. Nej, vänta, åh nej, jag glömde hoppa ut, okej. Okay. Jag hoppar ner in i bilen igen, okej, okay, wow. Okej, vi ska se upp så att, wow, den krossar hela bilen. Okej, jag bara hoppar runt här uppe så jag inte blir träffad själv. Det här var perfekt, den krossar bilen helt totalt, alltså den blev helt kvaddad. Kolla in alla små bitar som faller ner nu i förbränningsugnen här. Och bilen är typ helt borta nu, wow. Det här var en bra crusher, vi ska se. Vi puttar ner alla små bitar här. Jag vet inte, kanske, vet du vad, våra ben, åh oh, nej. The spike pit, okej, vi provar på den här. Det ska alltså vara ett hål med massa spikar eller taggar eller sånt. Vi ska se, vi sätter på den. Okidoki. Så vi ser, där nere är spikarna, kolla in det här. Wow, okej, vi åker ner, wow. Oh, jösses, hela bilen bara sabbades helt. Och jag sitter faktiskt fast här nere. Okej, okay, jag tycker vi spånar en ny bil. The Slicer. Är det knivblad där inne? Alltså, det är kul att liksom kolla in alla namn. Och nu är det någon annan här som vi också kör med mig, okej? Okay? Så vi har vår rosa bil och deras blåa bil. Och så ska vi sätta på de här stora knivarna som då ska skära sönder vår åktur. Vi gör så här, sätter på den. Och så sätter vi på conveyorn i låg hastighet så att de får chans att skära. Och jag tror, vi får alltså styra när de ska sabba dem. Så vi gör så här, zap. Okej, okay, zap. Åh, oh, kolla in det här. Det är helt otroligt. Zap. Puff, puff. Och så zappar vi också hans bil. Så där. Oh my gosh. Ja, oh, vi bara högg sönder vår bil med små knivar. Det här är helt otroligt. Okej, hörni, medan vi kör in i The Sideway Spinner här så tänkte jag också köra igång med dagens kommentar som kommer ifrån Wopo Killer som skrev: vilka tider spelar du in dina videor? Jag tänker jag tar den här kommentaren för det är många som frågar mig det här, så jag tänker att det är bra om jag bara säger det. Jag brukar försöka spela in mellan klockan 15 till 18, så någonstans däremellan. Men det brukar hända ibland, och speciellt idag, nu spelar jag faktiskt i klockan 1 på natten, att det blir lite senare eller lite tidigare än det. Så det brukar faktiskt vara helt olika tider. Men jag försöker hålla mig till 15-18 så ni kan jogna så ofta som möjligt. Men ibland så blir det att jag blir upptagen under dagen och då inte hinner med. Men ja, så kom ihåg, klockan mellan 15 och 18 brukar vara de tider jag mest spelar in. Så oftast är det då. Men gör jag inte det då, så är det antingen för att jag då spelat in tidigare, kommer jag göra det senare, eller att jag missar den dagen för jag håller på med annat då just då. Så det är sånt som händer helt enkelt. Men hörru, vår bil har blivit helt sabbad av den här spinner. Det ser ut som en blender helt enkelt. Vi ska ta sönder bilen en gång till så får vi nästa. Okej, okay, vi kör in här i The Stairfall. Det borde räcka. Är det bara en trappa här? Okej, det där var helt otroligt. Vi bara följde det för en trappa med vår bil. Nu har vi nästa bil och nästa efter det får vi 4000. Vi ska se. Det här är då vår nästa. Kolla in vilken fin bil. Jag tycker vi målar om den. Vad borde det vara för färg? Vi kan ta orange kanske. Kolla. Och så tar vi den där, det är värd 425 kronor. Hörrni, vi ska köra det här i Nature Pit. Vi ska se, wow, det är så, wow. Det är naturen där, wow, okej. Oh, både jag och min bil blev helt förstörda i den där. Men här vill jag bara visa, jag visade i början förut att det var väldigt många saker. Men kolla vad många bilar det finns i det här spelet. Och kolla vad dyra de blir. 1,5 miljoner för en av de här bilarna. Det är helt galet, hörni. Och kolla in det här.
Vi förstör maskineriet och skolbussar och vad mer. Det här är ju helt galet, det finns jättemycket. Så jag tycker vi ska köra spelet mer i framtiden om ni vill det. Och jag kanske också skulle kunna köpa pengar för att få pröva på de bättre bilarna också. Så om ni vill att jag ska göra det, lämna en kommentar nedanför vad ni då tycker jag ska göra i det här spelet. För det här var faktiskt riktigt kul hittills. Och så klart ska jag köra med er tittare nästa gång. För den här gången spelar jag in väldigt sent på kvällen. Det var inte meningen, men det blev så tyvärr idag. Men hörni, det verkar som vi klart av alla crushers här i row 1. Ni kan se där uppe. Jag har tyvärr inte fått några crushers i row 2, 3 eller 4 ännu. Det verkar som man måste ta sönder bilen ganska mycket. Vi ska se, här är row 3. Vi ska gå till row 2. Som ni ser här behöver man ta sönder 10 000 bitar för att få det här. Vi har tagit sönder 1 000 bitar hittills. Så om ni vill jag ska göra videos på de här liksom, så får ni gärna skriva det. Och det verkar tjenare som vi har en tittare här. Vi ska se, vem är du? Tjenare, vi har DGaming06. Är du uppe så här sent och spelar du med? Du verkar ha ett jätteåk. Får jag åka med dig? Vi kanske ska prova att göra det. Om jag hoppar in här i din bil. Spelar du in? Jajamens, det gör jag. Jajamens. Vi ska väl se om du kan köra in oss i någon cool crusher kanske. Jag har inte fått någon bra ännu. Men det ska vara ett kul avslut att gå in i någon galen crusher. Okej, jag frågar så här. Kan du köra den galnaste crusher du vet? Vi ska se här om DGaming06 har en riktigt galen för oss att prova på. Och det verkar som du har spelat det här spelet lite mer än mig. Så du verkar ha lite koll på läget. Det här spelet verkar helt fantastiskt hörni. Så igen, jag vet det, jag har sagt det flera gånger. Om ni vill jag köra igen, om ni vill jag ska skaffa whip till exempel. Det verkar finnas som whip crushers och sånt. Lämna kommentar nedanför och ge tips och allt möjligt. Så ska jag göra det i en till video. Men här verkar som vi åkt in i någon sorts... Wow, vad är det här? En minigun? The minigun! Okej. Jag kommer inte kunna komma ut härifrån, men det är lugnt. Vi kan sätta på den här inifrån. Sådär. Det verkar inte som det är. Kan du sätta på den? Jajamän, kolla. Okej, vad kommer hända? Kommer du börja skjuta? Wow! Oh, jag blev träffad själv! Du sköt sönder hela hans bil! Oj. Det är helt otroligt hörni. Hörni, det här spelet var helt fantastiskt. Jag tackar hemskt mycket till er som tipsade om det här spelet. Glöm inte att lämna i kommentarerna om ni har andra spel ni vill liksom spela och allt sånt möjligt. Hörni, om du tittar om dagens video, lämna gärna en like nedanför. Och glöm inte att prenumerera och klicka på ringklockan så att ni inte missar några av mina framtida videos. Så hörs vi i nästa. Hej då!